Under tiden som vi fortsätter samla in kollekten så kan jag säga något kort om episteltexten som jag ändå tycker är fin. Jag kommer predika sen över evangelietexten, men det finns någonting spännande med att de skriver att de inte då är ute efter att med smicker eller liknande framställa evangeliet, utan att de vill framställa det sakligt och tydligt för människor. Och för mig blir det i alla fall en utmaning. Nu ska ni snart höra mig predika, så ni kanske tycker att jag står och smickrar för er. Men ändå längtan att få kunna stå för budskapet om Guds rike till alla människor. Så under tiden så är ni välkomna fram. Så det kan vi bära med oss i våra tankar. Och så får ni efteråt säga om ni tycker att jag smickrar er för mycket. Så får jag bli kärvare framöver. Nej. Så låt oss tillsammans be för det som samlats in. Vi ber. Gud, av ditt ger vi åter till dig. Du som kan förmera det vi ger, välsigna de här gåvorna och låt ditt rike komma. Amen. Då får vi upplyfta våra hjärtan till Gud och höra dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliets 16 kapitel, vers 24 och framåt. Jesus sa till sina lärjungar: om någon vill gå i mina spår måste han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Till den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska finna det. Vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men måste betala med sitt liv? Med vad ska hon köpa tillbaka sitt liv? Människosonen ska komma i sin faders härlighet med sina änglar, och då ska han löna var och en efter hans gärningar. Så lyder det heliga evangeliet. När vi bjuder in människor att följa Jesus så tror jag, som jag nämnde kort tidigare, att det finns en lockelse för oss att framställa det positiva. Vi vill göra den kristna tron lättillgänglig. Vi talar kanske om att hjärtat är oroligt tills dess det finner frid hos Gud. Vi talar om att vi går från mörker till ljus, från oro till frid. Och jag tror att det kan vara sant. Men om vi skulle rita upp det kristna livet och göra en sån här livskurva som en del gör i magasin eller tidningar, så tror jag att vi skulle rita en kurva som ständigt stiger uppåt. Vi mötte Jesus på botten och sen gick livet uppåt mot toppen, mot himlen, mot allt det goda. Och det finns också en lockelse i att vi vill låta Gud få bli den som ger oss det vi begär. Gud blir lite som en andinflaska som vi kan mana fram, och vips så kan vi säga vad vi vill och så ger Gud oss det. I någon mån så tänker jag att vi ibland låter Gud bli lite som en energidryck som ska hjälpa oss att klara det här livet, men med lite mer energi än våra sekulära vänner. Och idag så tror jag att vi får ett bryskt uppvaknande från det synsättet. Jesus konfronterar den inställningen. Han säger: den som vill gå i mina spår måste förneka sig själv, ta sitt kors och följa mig. Kanske inte den mest attraktiva inbjudan någon kan ge. Men samtidigt så finns det något oerhört befriande i Jesu budskap. Jag behöver inte förverkliga mig själv. Jag behöver inte skapa mig själv. Istället får jag ta emot mig själv som en gåva från Gud. Och Jesus säger ju att den som vill gå i mina spår
Jesus frågar efter vår vilja. Gud är inte ute efter att manipulera, att vilseleda, utan han är ute efter att vi ska vilja följa honom. Och i mötet med Jesus så ställs vi inför ett val. Vill jag följa Jesus? Vill jag följa Jesus? Och Jesus talar om det vid ett annat tillfälle när han säger: gå in genom den trånga porten, till den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den, men den port är trång och den väg är smal som leder till livet, och det är få som finner den. Återkommande i Bibeln så målas det upp två vägar för oss. En väg som går till livet, en som går till fördärvet. En väg som leder oss till Gud och en väg som leder oss bort ifrån Gud. En väg som hjälper oss att upptäcka Gud och en väg som för oss längre och längre bort ifrån Gud. Från välsignelse till förbannelse. Och vi ställs inför ett val. Vilken väg vill jag vandra på? Vilken makt vill jag ge inflytande över i mitt liv? Vem vill jag formas efter? Vem vill jag följa? Vem spår vill jag gå i? Och det är ingen lättvindig fråga som vi ibland gör det till i kyrkan. Där vi snabbt räcker upp handen vid tillfälle och sen så blir allting klart. Utan det är en allvarsam fråga. Vill jag följa Jesus? Vill jag gå i hans fotspår? Och det Jesus frågar efter är just vår vilja. Och i vår tid så tänker jag att viljan har förskjutits ofta från ett beslut till en känsla. Istället för att vi lovar, istället för att ett par lovar att de ska älska varandra tills döden skiljer dem åt, så blir ofta löftet att man ska älska varandra tills glöden skiljer dem åt. När personen svalnar, då svalnar också relationen. Då vill man gå vidare. Jag tänker att den inställningen både kännetecknar vår relation till våra medmänniskor, till vår partner men också till Gud. Och därför frågar Jesus just efter vår vilja. Vill vi gå i Jesu fotspår? Vill vi följa honom? Jag tror att problemet för många av oss är att vi har så oerhört svårt att upptäcka vår egen vilja. Den har blivit så tätt sammankopplad med kanske en präst eller en pastors vilja. Eller en kyrklig ledare eller något föredöme, någon förälder. Att vi inte riktigt vet vad vi själva vill. Och därför så kan det vara en mödosam, en oerhört viktig resa för oss att upptäcka vår egen vilja. Och just därför kan bönen Gud, jag vill inte be. Eller bönen Jesus, jag vill inte följa dig, vara den viktigaste bönen vi kan be. För orsaken till att vi upplever att Gud är frånvarande eller distanserad kanske beror på att vi slutar tala sant med Gud. Vi har börjat spela en charad där vi agerar som vi vore kristna. Men i själva verket finns inte viljan att följa Jesus. Och då när vi säger till Gud, jag vill inte be, jag vill inte följa dig. Då tror jag att den helige ande säger, äntligen, äntligen kan vi mötas. Äntligen så börjar det få konturer. Äntligen kan vi tala till varandra. Och så kan vi sedan i bönen samtala med Gud om varför vi inte vill följa honom. Eller varför vi inte vill be. Och ur de bönerna så tror jag att någonting nytt kommer kunna växa fram. För mötet med Jesus så byter vi perspektiv. Jesus möter oss alltid i det liv som är vårt. Alltid. Men sen förändras vår blick från att det är vi som tror att vi bjuder in Jesus till att vi hör att det är han som faktiskt bjuder in oss till sig. Från att vi tänker att Gud får komma till vårt liv till att vi istället får gå in i Guds liv för oss. Jesus erbjuder sig inte att följa oss utan erbjuder oss att följa honom. Och där säger Jesus att den som vill följa honom måste förneka sig själv. Jag tror att det är ett bibelord som så ofta missbrukats. Som har tryckts ner i halsen på folk och som gjort att människor har spytt upp andlig Almatias. Men i själva verket så finns det en befrielse i det Jesus säger. Och jag tror att Paulus hjälper oss att ta till oss av bibelordet när han säger
Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss. Jesus ägde Guds gestalt men han avstod från att bevara den makten för att istället tjäna oss. Enbart det vi äger, enbart det vi tar emot, enbart det jag har kan jag också ge. Om jag inte har välkomnat mitt intellekt kan jag inte ge det till Gud. Om jag inte tagit emot min sexualitet som en gåva kan jag inte överlämna den till Gud. Om jag inte tackat Gud för min kropp kan jag inte ställa den till förfogande för honom. Och på område efter område inser vi att enbart det vi tagit emot, enbart det vi välkomnat, enbart det vi själva äger kan vi också ge. Och uttrycket att det är inte intressant att lyssna in vad jag säger och vad du säger, utan vi ska bara lyssna in Gud, tror jag leder oss så fel. För det är intressant vad du tycker, men det är också intressant vad Gud tycker. Det är intressant vad jag tycker, men det är också intressant vad Gud tycker. Och det är när vi vågar sätta ord på vår vilja, vår dröm, vår önskan, som vi också kan lyssna in vad Gud har att säga till oss. Jag tänker att vi kanske upptäcker dårskapet med att säga att det är inte intressant vad jag säger utan Gud. Om vi överför det till en parrelation. Om någon i ett gift par skulle säga, älskling, det är inte intressant vad jag tycker utan jag vill bara lyssna på dig. Så kan det låta ödmjukt. Men jag tror att det bäst formet datumet för den relationen är kortvarigt. Relationen kommer att dö. Och så är det också i vår relation till Gud. Därför måste vi sätta ord på våra erfarenheter, på vårt liv, för att sen kunna öppna upp oss för Guds liv. Och det är då som vi kan förneka oss själva. Men hur ska vi kunna förneka oss själva om vi inte vet vilka vi är? Hur ska jag kunna förneka min vilja om jag inte vet vad jag vill? Är jag osäker på vem jag är så kommer jag enbart göra våld på mig själv när jag säger Gud, jag ger mig till dig. Även där tror jag kyrkan bär en börda av sorger. Så många har tvingats ge löften som man inte haft täckning för. Så många har tvingats ge ifrån sig någonting som man inte har ägt. Och i Jesu namn har man på så sätt förintat sig själv istället för att gett av sig själv. Och därför måste vi först bli trygga i vår identitet i Gud innan vi kan överlämna den till honom. När jag äger mitt liv kan jag ge det åter till Gud. Och därför handlar det om att jag inte ska utplåna mig själv utan snarare överlåta mig själv till Gud. Allt jag äger, allt jag har, allt jag vet, allt överlämnar jag till honom. Och där växer längtan. Jag börjar vilja Guds vilja. Och Guds vilja är korsets väg. Som Jesus också sa idag, att vi måste ta vårt kors när vi följer honom. Och korset som är ett tecken på den död som Gud leder oss mot. För Gud vill döda vårt falska jag. Allt det som andra lägger på oss, eller som vi lägger på oss själva, som hindrar oss från att återspegla Gud. Allt det vill Gud befria oss från. Inte för att han avskyr oss, utan för att han älskar oss. Ur den döden kan något nytt liv växa fram. Men det kan vara smärtsamt. Det gör ont att skiljas från allt det som jag gjort till min identitet. Vare sig det handlar om min familjebakgrund, klasstillhörighet, mitt intellekt, min andlighet. Vad det nu än må vara. Allt det gör ont att separeras från. Allt det som vi gjort som avgudar gör ont att separeras från. Allt det som vi investerat vår tillit till, vår tro på och vår längtan i. Vare sig det handlar om pengar, digitala medier, karriär eller vad det nu än må vara. När vi separeras från det så gör det också ont. Men i den smärtan så växer någonting nytt fram. Vi behöver inte längre skapa oss själva. Vi behöver inte längre bära vårt eget liv eller den här världens liv.
Istället blir vi de Gud säger att vi är, hans älskade avbilder och Kristi lärjungar. Vi får vara Guds älskade avbilder och Kristi lärjungar. För det är falskt att Gud vill förinta oss. Paulus talar om det i Efesierbrevet när han skriver att måtte Gud i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan. Gud vill inte kuva vårt jag utan upprätta det för att kunna ha relation till oss. Precis som Jesus också sa idag att den som vill rädda sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull, han ska finna det. Genom att släppa vårt krampaktiga tag om vårt varumärksbyggande så får vi istället ta emot det jag som Gud ger till oss. Och det vi kan, det vi äger, det vi vet, det vi har är inte värdelöst. Men när jag överlämnar det till Gud så faller det på sin rätta plats. Enbart en människa som släppt taget om att bygga sitt varumärke kan falla i Guds famn. Enbart en människa som har gett upp om att göra sig till något särskilt kan omslutas av Guds nåd. Identiteten blir då inte i vad jag gör, vad jag äger eller har som så mycket i samhället säger åt oss, utan identiteten blir förankrad i Gud. Och det kan bära oss genom livet, hela livet, oavsett hur det ser ut. Och ett vackert ord som jag tror kanske hjälper oss att förstå vad det innebär att leva i efterföljelse är ordet självförglömmelse. Självförglömmelse. Lev i det så ofta du kan. Jag tror att vi alla har erfarenhet av att leva just det. Ni vet vid de tillfällena där ett samtal, något vackert i naturen, ett fint musikstycke eller någonting gör att vi plötsligt inte längre är så självskådande utan vår blick vidgas. När vi pratar med vänner så har tiden bara gått och vi inte ägnat en enda tanke åt hur vi uppfattas utan vi bara varit intresserade av att höra vad vår vän har att berätta för oss. Då har vi levt i självförglömmelse. Eller när vi bönen inte är så inkrökt i oss själva att det enda vi kan be för är oss själva utan vi ställer vikt av vårt hjärta till att omfamna hela världen. Då tror vi också lever i självförglömmelse. Och jag tror också vi har erfarenheten av det omvända. Hur vi står kanske på en fest eller i ett samtal. Och så är den enda personen i rummet som vi ser oss själva. Hur vi rör oss, hur vi beter oss, vad vi säger, hur vår kropp beter sig. Och vi lever i en självcentrering som gör att vi inte kan omfamna världen utan enbart betrakta oss själva. Men idag bjuder Jesus in oss att leva i självförglömmelsens ljuvliga efterföljelse. Där vi får inte förneka oss så att vi utplånar oss. Men där vi får överlämna oss till Gud. Så att han blir centrum för våra liv, våra gärningar. Jesus vill befria oss från vår inkrökthet. Han erbjuder oss att få följa hans fotspår. Att förneka oss själva, att ta vårt kors. Och att följa honom. Då uppstår den frid som övergår allt förstånd. Vi ber tillsammans. Gud, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Amen.